fast i morgon. Vi gör inte arkitektur så. Nej, det är en byggteknikkonto så vi har en. Det här var ju lite skrivet. Ja, det är som praktikanten har gjort. Jag vet inte om jag kan sälja den. Det är ju de barnen som har börjat hem då. Nej. Jag vet inte, de har tydligen blivit motade från både fjol och... Det är ingen av oss. Det är svarmt, eller? Jag väntar på någonting. Det var inte på någon. Jag vet vad jag är. Ja. Du hade räknat ut vad det var. Det är en sån här funktionstest. Funktionsfest. Fest. Ja, just det. Man måste ha en fest för varje. Jo, man kollar sig inte där. Man måste ju öppna 50 flaskor här. Se om den funkar. Ja. Ja. Se om man nästa 50 flaskor igen. Oj, det blir dyrt.
Ja, det är mycket festande. Det får väl den som ska ha den där stolpen. Ja. Den här, alltså. Nej. Man kan ju bara klippa av små bitar av det här så behöver man inte krona någonting. Men det är att det är stämplat. Ja, det är det. Är så. Ja. Så, varsågod. Souvenir från Lima. Fantastiskt.